Grattis! Du har gjort en fantastisk uppfinning som kan förbättra människors liv, göra världen bättre och dig snuskigt rik. Nu är det bara att sätta sig ner och vänta. Folk är ju inte dumma. Eller? Nej, självklart inte. Men det är mycket som konkurrerar om tiden. Jobbet, skolan, laga mat, sporta, spela. Om du lägger lite tid på att göra en riktigt bra pitch så når du lättare fram i bruset. Bygg upp din pitch i flera steg. Först fångar du intresset. Sen levererar du fakta som sätter fart på hjärnan. Och känslor för att få med hjärtat. Men först av allt så gör du slutet. Slutet består av en uppmaning till dina åhörare. Du har ju just lyckats övertyga dem. Så vad vill du att de ska göra nu? Vill du att de ska prova, läsa mer eller kanske köpa? Nu vet du vart du vill komma med din pitch. Lägg uppmaningen åt sidan så länge. Nu börjar du från början istället. Hur ska du fånga intresset? Du kanske kan börja med något oväntat. Till exempel ställa en träffande fråga. Behåll intresset genom att berätta att det finns något att vinna på att lyssna vidare. Nu har du fångat uppmärksamheten. Tänk, det kanske finns ett enklare sätt. Men innan du presenterar lösningen visar du att du verkligen är insatt i det besvärliga problemet genom att presentera fakta. Fakta som det inte går att invända emot. Nu har du satt fart på hjärnan. Dags att sätta fart på hjärtat. Väck känslor genom att berätta om vilka hemska konsekvenser som problemet har fått. Kanske rent av för dig själv. Ibland kan det vara så att de du vänder dig till har invändningar. Fast det säger de inte till dig. Bästa sättet att neutralisera invändningar på är att säga det du tror att folk tänker. Till exempel, nu kanske du tycker att jag snackar skit. Du kanske tror att ryggont är medfött. Bemöt invändningarna med mer fakta som förstärker det du tidigare slagit fast. I det här fallet. Men så här är det, att enligt samma undersökning så beror det onda på att våra kärror är för tunga att dra. Nu har du skapat förväntan, ja, kanske rent av otålighet. Dags att presentera lösningen på det problem som du nu så tydligt har beskrivit. Och lösningen, det är ju din uppfinning. Visa den, förklara, beskriv, var tydlig, konkret. Och grotta inte ner dig i detaljer. Visa att du är stolt. Läge att avrunda. Alltså, dags för din uppmaning. Berätta tydligt för publiken vad du vill att den ska göra nu. Varsågod, prova själv. Eller kanske köp 4, betala för 2. Pitchen är klar. Och här kommer uppmaningen till dig. Börja nu direkt med att tänka ut uppmaningen till din publik. Vad vill du att de ska göra när du pratat klart? Kör hårt!